This is weird. Okay. Nu ska jag få ångest, har jag bestämt mig för. Åh gud, jag får ont i fötterna. Och jag är inte ens nere. Jag bara vet att det kommer att komma. Om jag svimmar, håll ihop mig. Håll ihop dig. Ja, men en lim. Du måste stå där också. Inget nere. Jäklar vad högt vi var. Ja. Åh, du kittlas i könet. Oj då. Jag får bara dricka öronen. Ja, men jävlar vad det kittlas. Är det gott in? Okej, nu känns det bättre. Nu ser man faktiskt barken. Ja. Gjorde man innan också, det var det som var problemet. Thank you.